A, B, C, D, E, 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 F, G, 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 H, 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 I, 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 J, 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 K, L, M, N, O, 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 P, Q, R, S, T, U, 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 V, W, X, Y, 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 Z, Å, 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 Ä, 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 Ö, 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 Ö. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Å, Ä, Ö. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Okej. Kroppens delar. Huvud, hår, ögon, näsa, mun, tänder, hals, bröst, mage, armar, händer, fingrar, midja, ben som har lår, knä. Veckan börjar med måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Det finns 4 årstider. Vinter, vår, sommar, höst. Det finns 12 månader. Januari, februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december.